Men med pappa Rudolf är det ordning och reda. Åtminstone på jobbet. Det där är väl inget jobb? Att vända på papper och säga hmm. När man jobbar ska man såga eller hyvla och bli svettig och så. Hej. Ja, ska vi försöka oss? Jo, älskling. Vem kör hem? Du. Jaha, ja. Mamma, kan inte du hjälpa mig med korven? Kan inte du hjälpa mig då, pappa? Jag är ett girigt fruntimmer. Ja, älskling. Nej, vad säger du? Vem har sagt det? Han där borta. Ska jag prata med honom? Nej, för guds skull, gör inte det. Nu får jag inte ner en bit till. Djuren ligger så stilla och är tysta. Vi får. Så vackert stjärnorna lyser över Betlehem. Tyst. Du är på med kläderna, du är bråttom. Ner här, halsduken, så ut allihopa nu. Vi är sena. Det hinner vi inte, det får du göra i bilen. Så in, bort. Så skynda på. Släpp fram mig. Nej men, då har du frusit igen. Helvetes jävlar! Förbannade jävla biljävel. Oj, vad pappa svär. Sune tänker att nu kommer pappa inte in i kyrkan. Detta bilskrälle ska ställa till helvete varenda dag. Det går inte. Här hade jag glatt mig. Hallå? Familjen? Rutorna, Rudolf. Va? Rutorna. Ja, nej, det hinner vi inte. Nu är det järnet som gäller. In fort! Jag blir galen! Det är ju själva fantastiskt vad den här bilen har krånglar med. Gärna vill jag köpa en ny bil. Äsch på dig, skrälle. Jag har en bra hjälp i såna här situationen. Jag förstår. Det var helle.
helgen är väl er jobbigaste tid egentligen? Jo, det får man nog säga. Oj. Vad är det, farfar? Ja, jag har fått en släng av hibiscus masculini. Nej, menar du? Du hade ju Jonas Karlsson förra året. Jaså? Ja, fast han hade en förstorad tresius på under 5,65 på Arseltonska skalan. Jaha, ja men det har ju inte jag. Jag ligger en bra bit över 13. Hur du är det med din gamla Citiona Donkey Flex då? Jo tack, jag har förbättrat min Citiona med 43 Pro Camilla Ampere. Va? Och nu ska vi hugga gran, ja! Nu ska vi hugga gran, ja! Nu ska vi hugga oss en gran! Yeah! Så, flytta på er! Ah, ja, upp med dig! Vad in i hela... Det är inte möjligt. Men jag... Oh. Mina underbara små älsklingar. Jag svär och lovar att inte bli arg. Nu sitter jag hellre och går i bilen. Ja, okej, gör det då. Men flåsa inte så mycket, det blir imma. Det är svårt att få bort. Du får andas lite försiktigt. Hej så länge då. Den här regeringen gör mig galen! Titta på det här! Titta! Vad är det för kvalitet på granar numera? Det är miljöpolitik, va? Den är ju så slö och så vek. Den kan ju inte ens hålla ett litet ljus. Då såg inte granar ut när jag var grabb då. Det var starka. Rudolf, det kan vara så att det inte är helt och hållet regeringsfel. Utan du försvarar det kan, alltså. Nej, men säger inte att det är ditt. Men om du flyttar dem lite längre in... Det blev ingen lotto heller. Nu är det Joker. Nu är det Joker. Fem sista siffrorna. Det är 30 000. Det är Du har inte kryssat för, Joker. Ja, nej. Åh. Så. Håkan! Öppna dörren. Nej. Varför inte det nu då? Jag vill inte städa. Snälla Håkan, krångla inte nu. Öppna dörren! Men, Håkan, om du får 10 öre... Eller golv. 10 kronor då? Bättre kan du. Ja, vi säger 5... Nej, vad? Du, inte... Det är godis. Nej. Glass. Nej. Stryk! Nahaha. Håkan, om inte du öppnar dörren så måste pappa göra det. Och pappa måste göra det med våld. Gör det då. Jag undrar vad det är på tv nu. Fråga ljushuvudet där borta. Nu börjar Rapport. Da-da-da-da-da. Var är mina julklappar? Där. Nej. Det var spännande. Håkan! Ja, vem är det här ifrån då, man tror? Din lilli! Vem kan det vara ifrån? Är det från min lilla hustru? Min lilla hustru Karin? Nej, men det är ju otroligt. Ett fickminne. Midvinternattens köld är hård. Stjärnorna gnistra och glimma. Alla sova i enslig gård.